bakben rakt ut. Kom du lilla röd. Bella, kom ut. Råttan var dammig, han nös. Han nosade på det. Han är rädd för att komma ut, han. Man kan försöka ta svansen. Han kom ut i alla fall. Där hittar han fram. Stefan, gå in och klappa honom där inne väldigt försiktigt. Läskigt. Åh gud vad hon skriker där inne. Jag har inte död på. Det ser ut som att jag bryter nacken på våran. Sov den. Men Bella för fan. Oj. Vad är vi någonstans? Det är läskigt på backen, hörni. Vad fan är vi någonstans? Kolla vad läskigt. Jag bajsar. Jag var så rädd så jag bajsade. Eller kissade. Kissa inte på mig. Åh, där händer det. Nu händer det. Åh, vad läskigt så röda. Så jag som inte törs gå utanför min bädd. Jag ska gå på det här. Men du. Tuff, tuff. .se. Amen du. Ja. De här brydde sig inte ens om det här. Det är inte mysigt att vara ute. Vad är det killet på fötterna? Ja, det är mysigt. Kom, de är rädd. Det är läskigt. Hämta en sax, för Bella måste klippas svansen. Eller stjärten. Ja.